just briefly in English before I start speaking Swedish. This I'm gonna do a video on all of this is a regular DVD update, pretty much. Just I'm gonna explain it in the description, so just read it if you don't understand Swedish and if you wonder why I'm gonna speak Swedish in this one, because I don't want to waste time on that. Actually, I'm just gonna leave it here, and I'll explain it in English in the description if you're interested. So now I'll just speak Swedish then. So jag tror att det här är första videon som jag gör framför kameran när jag pratar svenska. Jag gjorde videon av min svenska DVD-samling ett år sedan, några månader sedan. Jag vet fan inte. Det var ett tag sedan, och då pratade jag svenska, men då var jag bakom kameran och liksom visade samlingen så. Och det här skulle kunna ses som en liten, ja, uppföljare till de videorna. Jag har visserligen köpt mer än det här, men jag har väl visat dem i de vanliga DVD-updates, eller DVD-uppdateringarna antar jag. Om du inte vet vad en DVD-update är, det är i princip när man visar vad man har köpt i DVD-väg och man delar med sig utav det. Och jag vet inte om det här kommer vara så många som är intresserade av det här. Jag tänkte bara att förhoppningsvis är det några som kommer någon gång kolla på det här. Och jag vet inte, jag tänkte vara mycket personlig anledning också att jag bestämde mig för att göra detta. Därför att när jag har... Förut, när jag köper mycket svenska komediserier och sådana grejer som kanske kan vara svårt att prata om på engelska. Man kan inte ta något för givet om man ska referera till en annan serie eller en skådespelare eller en komiker eller så. Så är det liksom, det är bara egentligen bara svenskar som känner till det. Så man måste förklara och det blir så jävla bökigt och omständigt. Och därför så tänkte jag att, ja men då tar jag väl de svenska grejerna jag köper, så pratar jag om dem på svenska helt enkelt, så att jag slipper allt det här andra. Och sen dessutom tror jag inte att typ folk från USA till exempel, jag tror inte att de är så intresserade av Kontoret säsong 1 som jag tänker visa till exempel. Eller ja, kanske, eftersom det är en svensk version av The Office, men något annat exempel kan man väl ta då. Men ja, alltså jag vet inte om det är något mer jag behöver säga. Jag tänker väl helt enkelt bara visa vad jag har köpt. Sen så är mycket av det här, det är svensk komedi helt enkelt. För det är inte bara för att det är svenskt som jag visade. Det är mycket därför, men hade jag haft till exempel Bergman så hade jag ju liksom... Då hade jag ju visat det i mina vanliga DVD-uppdateringar. Men det känner ju alla till. Det här liksom, ingen som vet vad det är, knappt i Sverige. jo då. Men utanför Sverige så är det väl inte de här grejerna så jävla kända kanske. Och jag ska se här, jag tror faktiskt att ja, nästan 100% av det här är komedi. En grej är lite så här nostalgi, men i princip allt är komedi faktiskt. Så om du inte gillar svensk komedi, om du inte vill höra mig prata om svensk komedi, så föreslår jag att du stänger av videon nu. Men om du har lust att lyssna på det, så får du gärna stanna kvar. Ja, okej, okay. Då börjar vi väl då. Det här är väldigt ovant också, prata om på svenska om de här grejerna. Så vet jag inte om någon kommer vilja kolla heller, men det ger sig väl antar jag. Det är väl bara att dive in. Som man säger. Säger man så? Gör man inte det? Jo, det kan jag. Skitsamma. Vi kan börja med den här. Raw. Säsong 1 står det. Ja. Raw Comedy Club. Det är lite konstigt. Jewel case. Jag har väl någon mer DVD i det här formatet. Men oftast så är det lite ganska ovanligt. Ja, alltså det är ganska kul det här. Jag tycker att Özz Nujen framförallt i just den här säsongen då är väldigt rolig. Jag har sett den förut några gånger. Alltså, den kostade 10 spänn från Ginza. Och jag tyckte det var värt det. Så, vad fan ska jag lägga den här? Där kör vi. Sen har vi... alltså, ja, det är väl bara att visa. extra volym 2. Jag undrar hur många som köper den här. Alltså, jag och 5 andra personer kanske. Men
jag har volym 1 också. Jag köpte faktiskt volym 1 två gånger. För jag... Eller, ja, eller det står på volym 1, så står det inte att det är volym 1. Jag tror det står bara extra extra eller något sånt. Och jag visste att jag hade en, men jag visste inte vilken. Jag visste att jag behövde den andra. Och när jag var på Maxi eller någonting så hittade jag vad jag trodde var volym 2. Men jag var inte säker. Men den kostade 20 spänn eller något, så jag chansade. Men så visade det sig att det var volym 1 igen. Så jag har två av dem. Men nu hittade jag faktiskt den rätta volym 2. Jag vet inte, jag kan ha betalat kanske 70 kronor för den. Men jag tycker ändå det är helt okej, för den går för mer på vissa ställen. Det är en sån här panelhumorserie, kan man väl säga. Jag vet inte fan, vad handlar den om egentligen? Extra extra, programmet som inte på något sätt bidrar till din mentala utveckling eller allmänbildning. Sånt kan vi väl behöva lite ibland, kanske. Jag tycker om det, men... ja, det är helt okej. Hipp Hipp säsong 3. Den här tänkte jag köpa mycket tidigare, men det blev inte av därför att jag av någon anledning tappade lite intresse och ser den. Jag hörde att den inte skulle vara så jävla bra och så. Men jag... Vad fan? Vad köpte jag? Nej. Jag tänkte säga att jag köpte den på den här 50%-rean som Hemmakväll hade någon gång i slutet av januari. Men det var inte där, utan jag beställde den från CD-on, tror jag. Jag tyckte, när jag började kolla på den, tyckte jag tänkte liksom, vad fan, det här är ju skitbra. Det är ju nästan lika bra som de andra två säsongerna. De har verkligen gjort det här, fortsatt med det här, liksom, de har verkligen uppföljt det på ett bra sätt, tyckte jag. Eller följt upp det, kanske det heter. Och jag tyckte, jag skrattade jävligt mycket. Jag tyckte det var väldigt roligt. Men framförallt lite senare, efter några avsnitt, så kom det vissa grejer, vissa sketcher och vissa återkommande karaktärer som inte var så jävla roliga. Till exempel den här jävla zombien i biblioteket. Det är fan inte roligt. Jag förstår inte riktigt varför de... Det tyckte jag inte alls om. Och den här, vad fan hette han? Nu han som pratar på ett konstigt... Han väldigt entusiastiska och försöker vara väldigt pedagogisk hela tiden. Och så här, nu ska ni göra så här, väldigt ledande. Han spelas av Johan Wester. Han... Vad fan hette han? Det står inte här bak, tror jag. Han var inte, ibland var han lite småkul, men han kom så jävla ofta också, så det var väldigt mycket utav den karaktären. Men liksom kortfattat så är det många karaktärer som inte var jättebra, eller några i alla fall som inte var jättebra, men mycket roligt också. Ska vi se här, coacherna, hela serien, det är väl bara 5-6 avsnitt, tror jag. Men det här är väl en... jag visste inte om jag skulle köpa den. Jag tror jag köpte den på Ullared eller på GK när jag var där. Ja, Lena Ender, Cecilia Frode, Vanna Rosenberg. Väldigt manlig serie. Nej, men fan, jag tycker den är bra. Den var ju rätt bra. Den var rätt skön, mysig serie. Liksom dramakomedi. Jag tänker inte gå in på vad den handlar om. Men den var... Helt okej. Sen kan vi väl ta två stycken Robert Gustafsson DVD. Om jag räknar lite snabbt här, så har jag... Ja, ungefär 15 stycken DVD med Robert Gustafsson. Många av dem är då såna här... Ja, Robert Gustafsson DVD. Inte bara DVD där han är med, utan DVD som är dedikerade åt honom, så att säga. Det finns ju väldigt många sådana. Det brukar stå så här, Robert Gustafsson övers. Så då kör vi på den här som första då. Rolands fadersjakten. Riktigt, riktigt dålig, måste jag säga. Den började, alltså, jag vet inte, fan. Jag skulle vilja veta historien bakom det här. Liksom, hur bestämmer de sig för att filma det här? Hur ser det ut när de filmar det? Vad tycker Robert egentligen om att göra det här? Hur funkar det? För det är väldigt, väldigt amatöraktigt, eller vad man ska säga. Det känns väldigt, jag vet inte fan, det känns som man filmat det på turnén, på den riktiga Rolands-turnén, som de väl har ibland, antar jag. Det kanske är de har gjort det också, jag vet inte. Men det jag vet inte fan vad man ska, det är riktigt dåligt, måste jag säga. Känns som jag
var på väg att säga något annat tidigare och så blev jag, kom jag på något sidospår där. Men skitsamma. Jag behöver inte säga mer. Den, jo, jag tror jag tänkte jämföra den med de andra två. Det kan jag väl göra snabbt. Den är mer, det är inte en mockumentär som de andra två är. Det är mer en spelfilm. Kan man kalla det? Kan man kalla det det? Jag vet inte. Men det är ju inte samma mockumentärkänsla i alla fall. Sen denna däremot, den var bra, tyckte jag. Definitivt en värdig 25-års jubileumsrevy. Och det är då Robert Gustafsson, 25 år, står det fel håll där. Och den fick jag i julklapp, så det var ett tag sedan. Men ja, den var, var bra. Framförallt en scen i den här, alltså det var nära på fantastisk, måste jag faktiskt säga. Jag blev faktiskt lite överraskad. Det var den scenen där Robert Gustafsson, han spelar, han gör de mesta rollerna här och det är en teaterföreställning då. Och han gör en roll av en gammal man, han kommer in på scenen. Det är typ den rollen han gör i Gustafsson tre trappor. För övrigt har jag inte sett den serien mer än några avsnitt, kanske jag får göra någon gång. Men det är typ den karaktären han gör. Så kommer han in på scenen med sin rullator. Och så går han över scenen och har någon slags monolog om hur det är att vara gammal i den här karaktären då, uppenbarligen. Och efter ett tag så börjar han, och det är jävligt roligt förresten, men efter ett tag börjar han på något sätt dansa med rullatorn. Och det är väldigt bra koreografi där. Och sen slutar det med att han går in i någon upplyst, något upplyst valv som det strömmar ut ljuset. Jag tyckte det var, alltså om man ska använda ett engelskt ord så, för jag hittar inget svenskt. Så liksom profound liksom, alltså det är faktiskt, alltså att jag använder ett sånt starkt ord och, när jag beskriver något som Robert Gustafsson varit med i typ efter att han har gjort den här jävla skiten. Men det jag tyckte det var väldigt bra. Allt var inte så bra, men det mesta var väldigt underhållande och värt att se, helt klart. Okej, okay. Kanske får snabba på lite här. Jag har en del kvar. Pelle Svanslös, 1997 års julkalender. Alltså fy fan, det här är en bra serie, alltså. Det är faktiskt. Jag kommer inte ihåg, nej, faktiskt inte någonting av handlingarna av de olika avsnitten. Utan vad jag kommer ihåg är känslan av serien och karaktärerna och kulisserna. De är väldigt bra gjorda, de här kulisserna. De är uppbyggda på ett sånt jävla fantastiskt sätt. Fantastiskt sätt. Jag kan inte prata här. Fantastiskt sätt. Väldigt visuellt vackert, tycker jag. På grund av de kulisserna då. Och skådespelarna, de är väldigt bra. Alltså Brasse Brännström gör väldigt bra ifrån sig. Och Björn Kjellman gör väldigt bra ifrån sig också. Och vad heter han? Ja, vad heter han? Måns. Han heter, det står här. Jag kommer känna igen det. Det är bara så frustrerande. Jag vill ju kunna komma på det utan att behöva kolla. Christer Fant heter han. Ja, nej men jag, vad fan, det är inget att skämmas över väl. Tycker jag om Pelle Svanslös. Jag tycker det är skitbra. Inte bara på grund av nostalgi heller, får jag nämna, utan helt enkelt för att det är en bra serie. Och det tycker jag i alla fall. Sen har vi Cleo, säsong 1 och 2. Det här är också väldigt bra. Jag har inte sett det här förut, mer än några avsnitt när det sändes. Antar jag, när det är från 2002-2003. Det är ganska länge sedan. Men jag tror inte att jag har sett, ja det kan ha varit några repriser som jag har sett lite då och då, men jag har inte sett så mycket av det här. Det är ganska många timmar sammanlagt. Ja, 13 timmar ungefär. Och väldigt bra serie. Jag tycker Johan Reborg, han är en väldigt bra skådis. Han borde få lika mycket beröm för den här serien som han fått för Killinggänget och Solsidan. Alltså, det är ju framförallt humor såklart som han är bra på, men han visar också att han är bra skådis. Och ja, men bra serie. Jag tror inte jag betalade så mycket heller för den. 100 spänn kanske eller något. Ja, det är bra pris i alla fall. Sen har vi då den som jag nämnde tidigare. Som exempel, Kontoret, säsong 1. Alltså, jag tror den har 8 avsnitt kanske. Ja, jag vet inte, men jag tror det.
Och det kändes som en jävla evighet innan jag blev klar med dem. Och det ska inte kännas som en evighet att bli klar med 8 avsnitt. Det är ett tecken på att det är en dålig serie. Jag tycker den var ganska dålig faktiskt. Alltså, det finns väldigt mycket att säga om den här. Men jag ska försöka kortfatta mig. De vet ju uppenbarligen vad de vill med serien. För de har verkligen lyckats att härma, eller min mening efterapa, den brittiska och den amerikanska. Båda och, den är lik båda två, men framförallt den brittiska tycker jag. De har verkligen lyckats att göra serien lik. Den är liksom väldigt lik sättet karaktärerna agerar på, sättet de hanterar situationer på. Och den har ju då väldigt många svenska motsvarigheter till de amerikanska och de brittiska karaktärerna. Och men de är inte lika bra, de är inte lika minnesvärda. Alltså de, jag vet, alltså jag tyckte inte om det helt enkelt. Och Henrik Dorsin, han platsar bättre i Solsidan tycker jag. Och det kanske jag kan nämna också då, att det är ju en spin-off på Solsidan också, samtidigt som det är en remake, eller vad man kallar det, av The Office. Och det är ju rätt, enligt Henrik Dorsin så var det väl den första, ja den kanske, ja han sa att, jag tror han sa att det är möjligt, kanske den enda som någonsin gjort som är en spin-off och en remake då, eller en, vad man ska kalla det. Och ja, på tal om Solsidan så har vi Solsidan här, säsong 3. Den här köpte jag däremot på Hemmakvälls 50% rea. Och jag kan väl även nämna att jag hoppas fan att de gör det igen, för det var helt jävla underbart. Och gå runt där och plocka som smågodis typ. Jag hade en sån hög. Bokstavligen en sån hög. Jag har gjort en video om det faktiskt. När jag visar vad jag köpte. Men den här säsongen där, den var väldigt bra. Jag tyckte nästan den var bättre än säsong 2 faktiskt. Tyckte den var väldigt bra. Inte så mycket mer att säga. Jag längtar till de andra 2 säsongerna liksom. Den här väntar jag faktiskt med. Men jag har ändå 3 stycken kvar. Och det är bara för att jag har en till i samma serie. En till DVD av den serien. Därför vill jag visa båda på en gång. Jag har bara sett en. Så. Den här köpte jag för 1 krona. Från Ginza. Skyll inte på mig. Med Magnus och Brasse. Jag tror den gjordes efter den. Fan, det ringer telefonen här. Jag orkar inte ta om det här, jag är hemskt ledsen. Men jag ska bara säga att det är min mamma som ringer här. Jag måste bara säga att jag inte kan prata just nu. Hallå? Hej. Ja, men du, kan jag ringa upp dig om några minuter? Hej. Ja, sorry. Jag kan inte redigera det här. Eller kanske jag kan, men jag orkar inte. Skyll inte på mig. Det var, jag har sett, jag tror den har 6 stycken avsnitt, eller ja, nej, jo. Nej, skitsamma. Nej, 5 avsnitt har. Och jag hade sett 3 förut för något år sedan eller ett par år sedan hos min kusin. Tyckte det var roligt. Men jag köpte inte den eftersom jag ville inte betala, ja, 50 kronor kanske den kostade. Men jag vet, det var inte så mycket. Men för 2 avsnitt, jag tänkte att, vad fan, jag orkar inte köpa den. Och det var 2 avsnitt. Eller, jag vet inte, men när den kostar 1 krona så, herregud, då köper jag den. Och, alltså, det är egentligen bara 1 avsnitt här som jag verkligen tycker om. Och det är avsnitt 2 tror jag det, när de kommer hem från den här resan och allt. Brassa har fuckat allt ekonomiskt som han skulle fixa innan. Alltså, han har lämnat tvn på, han har inte stängt av lampan, han har... Eller ja, han kanske inte har lämnat tvn på. Men han har liksom, ja, skitsamma. Och sen, det avsnittet var bra i alla fall. Och det är nog det enda avsnittet som jag kan säga så. Att det var bra liksom. Det verkligen var bra. I alla fall, sen har vi Starke Man säsong 2. Tyckte den första hälften av den här var väldigt lovande. Det var mycket bättre än första säsongen. Eller inte mycket bättre, men bättre i alla fall. Ett steg i rätt riktning. Tyckte jag. Jo, ett steg i rätt riktning. Och sen andra hälften, andra, ja, det var inte riktigt lika bra tyckte jag. Men jag tycker ändå att jag uppskattar serien mer efter att jag har sett den här säsongen än vad jag gjorde efter att bara ha sett den första.
Ja, Lars-Göran är en jävligt rolig karaktär faktiskt. Och Mats är en väldigt bra karaktär också. Tycker faktiskt inte om Anna Blombergs karaktär Gunhild, eller vad hon heter, Gunvor. Tycker inte hon är så jävla bra här faktiskt. Hon är inte med så mycket heller. Inte lika mycket som de andra tre i alla fall. Eller det kändes så i alla fall. Så jag kunde inte låta bli att tänka så att de själva inte tyckte att hon var lika bra som de andra, men att de har skrivit henne från början, och de kan ju inte bara skita i henne, de kan ju inte ändra henne heller. Men att de hade med henne mindre. För att de kan ju inte, som sagt, eller det kan de ju, men det är den känslan jag fick, att de skitsamma. Väldigt osammanhängande förklaring där. Ber om ursäkt. Men nu tar vi nästa, sista DVD:n här. Det här är nostalgin jag snackade om förut. Madicken. Astrid Lindgrens Madicken. Innehåller två filmer. Madicken på Junibacken och Du är inte klok, Madicken. Jag har sett båda förut. Eller den ena. Vilken av dem är det? Jag tror det är Madicken på Junibacken. Det är väl bioversionen, en nedkortad bioversion av serien som kanske sändes i 6 avsnitt eller någonting. Som gjordes till hälften så lång eller något sånt. Men det känns ändå lika mycket som en film som Du är inte klok, Madicken gör. För den filmen, alltså det är bara dem, Madicken och, fan heter hon nu då? Elisabeth. Och resten, de hittar på saker, sen är det slut. Det är liksom inte så mycket mer. Men jag tycker om det alltså. Framförallt Du är inte klok, Madicken. Jag tror en av de här filmades före den andra, men den ska utspela sig efter, eller är det inte något sånt? Eller så är det att någon spelades in före men släpptes efteråt. Ja, skitsamma. Jag planerar att köpa fler av de här, till exempel Pippi har jag i en sån här annan utgåva. Men ja, Pippi-filmerna förresten, Pippi på rymmen och Pippi på de 7 haven eller vad fan den heter, och om det finns någon till, jag vet inte. De ska jag köpa. De har jag inte. Men sen också de här Bullerbyn, Barnen i Bullerbyn och Karlsson på taket vill jag verkligen se igen. Och Emil Lönneberga och vad heter den här? Saltkråkan. Det är både en serie och några filmer där tror jag. Och jag vill ha alltihop. Det här är bara nostalgi. Kan man väl säga. Nästan. Jaha, det var väl det då. Får se hur det blir med den här videon. Om jag gör en till eller inte. Jag ville bara testa det och se om det fungerar eller. Vi får se. Det var allt. Jag har väl inte så mycket mer att säga. Jag säger alltid thanks for watching efteråt. Hur ska jag säga på svenska? Tack för att du tittade. Eller tack för att ni tittade. Förutsatt att det är mer än en person som har kollat. Det är ju inte helt säkert alltså. Kul. Tack så mycket i alla fall för titeln kan man säga. Men det låter ju väldigt töntigt. Ja, skitsamma. Nu stänger jag av.